God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det alla hjärtans dag. Och det är inte så speciellt, för man är ensam som vanligt. Men som sagt, vem behöver en partner? Vem behöver någon att mysa med när man har mat? Exakt, man behöver hela. Jag ligger här, jag är inte riktigt helt nyvaken. Jag kanske har varit vaken i 20-25 minuter. Men jag bara tar lite lugnt, jag ska snart fixa mig. Och bara tänkte att jag kanske i fall, även om jag är ensam, så är det ändå nästa stad. Och kände jag att man kanske har lite så här. Alla dagar spelar jag med make-up och sitter också och kollar det går. Jag har typ inga röda ögon, skuggor, typ inga. Alltså, jag lovar, typ inga. Men vi läser detta. God morgon och samma, så hoppas att ni som har en partner har det fint. Och hoppas ni som är singlar som jag också får det fint. För det förtjänar ni alla. Så, den bakåtslickade, eller sidoslickade skolpojken är tillbaka och ser ut som en liten pojke på. Nej, men det är så här att jag tänkte först filma när jag fixar mig. Men sen bara, nej, det har vi inte tid med, så att jag ska fixa mig nu. Och sen så hörs jag lite senare när jag ska fixa mat, så att stay tuned for food. Så, jag är inte riktigt helt klar, alltså jag har inga läppar. Men alltså ögonsminkningen, alltså jag kände att jag gick lite all crazy and wild på den. Så att liksom, jaja, vad gör det om 100 år? Jag kände så här. Jag har två röda nyanser. En jättevinröd mörk. Och en lite ljusare glittrig. Så att jag har typ kört någon bland med ljusare röd glittrig. Lila. Och sen någon skimmer här inne. Jag vet inte riktigt om det syns, men this is today's look. Och skjortan sponsrad av H&M. Kinesisk sponsrad av H&M, tror jag. Hårsponsrat av Fredriks frisör. Nej, så att vi ska göra lite snabbmat eftersom att jag inte hinner äta i skolan och jag är hungrig. Och sen ska vi sätta på oss lite röda BAM-läppar för färgte BAM! Det blev inte riktigt som tänkt och planerat, så jag tänkte göra morotsbiffar och stekta nudlar till. Men tiden hann inte till och hinner inte tiden till så får man ta någonting enkelt. Så jag stekte ägg, kokade nudlar och lite majs i och mat är mat, så att nu hugger vi in. Så, då hoppas jag att ni bättre kan se slutresultatet. Eller, alltså det var inte riktigt så här. Alltså, okej, det fanns bara en liten steg detalj till, men jag hann inte verkligen med det. För att det är typ så här 8 minuter kvar till spåret går. Och då måste jag sitta och vänta till ögonfall slimtorkar. Det tar ju cirka 1 minut, som du vet. Jag bara, nu, det hinner jag inte med. Men då skulle jag satt någon sån här, så här. Jag tror det är Rinox-stian. Inte helt 100, men alltså tänk, det är så här diamant. Hade jag tänkt att ha typ en på sidan av näsan och en typ här någonstans. Hade jag tänkt isha hara, tänkte jag skulle kunna vara lite fint. Lite gnistrande och skinande. För att visa min inre stjärnglans. Nej, men fan, så här ser slutlucken ut. För hej, jag är helt ensam på alertans dag. Jag har mat och mitt smink. Det är vad jag har. Men jag tänker så här, det är bättre än ingenting. Så nu ska vi till skolan och vi ska på pedagogisk ledarskap. Jag kanske blir ish mördad om min lärare för att inte lämna in en uppgift. Men då säger jag så här. Jag har prioriterat matte och gymnasiearbetet och det får hon ta. Och så måste jag dela mitt gymnasiearbete med min handledare också, måste jag tänka efter. Och där ligger tidningar i en hel hög. Ja. Nej, så vi ska till skolan nu så det blir nice och mys. Och så märker vi och ser om man har fått någon ros. Så här, alla kommunala skolor har så här. Att man kan skicka rosor för 20 kronor styck till varandra. I året fick jag en ros, i år två fick jag 2 rosor. Det är perfekt om jag får 3 rosor, men I don't think so, men det var så hemskt. Jag skulle också köpa rosor till folk. Men varje gång jag var där skulle köpa en ros, då var de inte där. Så man bara, okej, Fredrik hade köpt en enda ros till folk. Men jag vet att folk har köpt till mig. Jag vet inte om det bara är en som kommer, men jag vet i alla fall att minst en kommer i alla fall. Så att Fredrik får lite kärlek i alla fall. Så det blev vägen för skolan och jag fick faktiskt en ros. I ettan fick jag en ros av en kille. I tvåan fick jag en ros av Olivia och från en annan kille. I år blev det bara en ros från Brolin. Men jag känner så här, en ros från Brolin är bättre än ingen ros. Alltså bara, jag behöver ingen kille. Jag behöver ingen man. Jag behöver ingen snopp. Jag behöver mig själv. Och mat. Och choklad. Vilket är nice, nice. Men som jag sa innan, alltså det blir tydligen att vi ska se på film. Och vi ska äta Jelena, jag, Stasia och Maria så blir mys. Men alltså jag har kollat, alltså vi har inte bokat biljetter än till bio. Och det är jättefort plats i år, det är såhär 30 platser kvar, men och jag är där med 100 år, jag ska hem med min ros i alla fall. Så att, jag har en ros! Lite kärlek får man i alla fall. Så, jag är tydligen ensam hemma. Och då tänkte jag så här,
Fredrik, ja, du är sötsugen. Och vad passar bättre då än att göra chokladbollar? Så nu ska du hänga med, eller jag ska först kolla om det finns grejer till chokladbollar. Men finns det, så ska ni få hänga med. Annars så bakar vi säkert inte. Men jag vill baka så att vi ska nog baka. Och det är något såhär simpelt, smidigt och lätt. Vi hade alla ingredienser. Alltså det var inte så konstigt, det var kakor, pärlsocker, socker, havregryn, smör håller på att det ska bli rumstemperatur. Ja, det var, alltså vi hade allting, så det var nice. För att alltså jag tänkte så här, alltså det kan inte vara så konstiga grejer i chokladbollar, men det var det inte i alla fall, som tur var. Så nu väntar vi bara på att smör ska bli rumsren. Jag tänkte så här, alltså jag har inte sett första 50 Shades of Grey filmen. Jag har sett andra och tredje snart, men aldrig första. Så jag tänkte, ja, då kan vi kolla på den. Nej, jag hittade inte en enda streamingsida som hade den. Så att det blev ingen film. Men nu ska vi falla baka chokladbollar i fall och njuta av livet. Jag vet inte länge ensam hemma, men det lär vi märka se att vi har smör. Sådana saker, kakao, vaniljsocker, kaffe kan vi fuck it all. Och havregryn har vi. Och där var den klar. Jag skäms ju nästan för att säga det, men jag typ ish misslyckades med att göra bra chokladbollar. Alltså de var så goda och helt okej, men alltså de ville ju inte bli bollar. Så vi typ så här pressa och verkligen mosa ihop dem för att de skulle bli bollar. Och då var det bara så här, okej Fredrik. Så att, ja. Nu var jag receptet skulle innehålla 4 deciliter havregryn. Jag tror att det är typ 7 eller 8 plus lite mjöl för att de skulle bli ihop. Så man bara... Men det var nog när jag skulle göra smöret rumstempurerat. Så bara, alltså jag får inte säga det högt för då kommer mamma mörda mig. Jag vet inte om en metallbitehållare och mätte upp och lade in i mikron och kanske glömmer bort den som ni hörde. Och det var mer än bara rumstempurerat. Det var mycket varmare än så, ska ni veta. Åh gud vad den där fjäsen stank. Nej. Så att jag ska säga, jag ska ta det lugnt och chilla. Jag typ ätit typ 8-10 chokladbollar, bara njutit av livet. Ska göra en liten touch-up för det är som att jag upptäckte sig att jag hade inga röda ögonskuggor. Jag hade bara där den här innehöll. Och Nyx, det är en helt okej palett, men jag har varit med om bättre. Honey. Jag vet inte riktigt hur mina vänner har tänkt, men de bara, ja men alltså 50 Shades of Freed. På alla hjärtans dag, det ska vi se. Men vi behöver inte boka biljetter först 19.00 om den går 21.30. Det kommer finnas massor med platser. Man bara, är ni seriösa? Det kommer inte finnas några platser kvar. Vilket är sant, det finns 11 platser kvar. Vilket låter ganska bra. Inte en enda bredvid varandra. Och vi är 4 stycken, så det är bara så här, en där, en 5 rader bort. Och en där, och en där, och en där, och en där, och en där. Och man bara, what did I tell you? Borde vi inte ha bokat i förväg? Och sen måste ni höra på den här låten. Alltså jag vet inte, alltså den suger ju. Men alltså jag är typ lite hooked på den. Så eftersom att jag behövde gå på toa så är jag lite stressad nu. Jag bara, Hej. Jag tänker inte tappa mobilen än. Som jag gjorde i måndags. Nej men jag bara, jag har massor med tid på mig. Det här går jättebra. Och sen mannen. Fredrik måste gå på toa. Fredrik är stressad. Fredrik hade inte alls mycket tid så att nu är vi faktiskt på vagnen. För jag orkar inte vänta på den. Och stå och vänta sen på den i 10 minuter. Jag bara, nej det kommer jag inte göra. Så nu springer vi lite. Men som folk säger, lite vardagsmotion är ju viktigt. Och det var så hemskt, jag hittade inte mina hörlurar först. Så jag tror jag springer efter dem. Men jag tycker så här. Åh gud, den har lite, spring inte. Åh gud, spring den och lika bra. Hej, jag vill ha sån här bourbon and bacon. Jag har tråkigt nyheter. Det är tyvärr slut på kött. Jag är jätteledsen. Är kött slut? Ja. Men vad är det här veganska? Vegetariska eller veganska? Veganska. Det är tofu. Ja, men vad mer är det, börja med tofu då? Ja, det är rostad vitlök som har gjort, picklad rödlök, sallad, tomat, barbecue dip.
Ja, men annars, kan... ja, annars är det också vegetariska och det är halloumi. Ja, kan jag få... Nu ska vi se. Den vegetariska ja. Utan picklad rödlök. Vad är ostronskivling? Det är svamp. Ja, det vill jag inte ha. Inte ha? Nej. Nej, något dricka. Jag kan ta en cider. Yes. Typ en päron kanske finns. Nej. Yes, det finns päromango som jag hade. Ja, päromango. Päron? Ja. 149. Ja, tydligen var köttet slut, men... Ja, hörru du, nu tar vi ett steg i taget. För att jag känner mig ofräsch. Nej, man är fräsch. Nej, men som sagt, alltså jag tänkte äta köttburgare. Men de bara, när man så köttet är slut, man bara... Vi är på en köttrestaurang. Köttet är slut. Vad är det här då? Men vad ska man göra? Som sagt, alltså jag ska ändå försöka bli vegetarian. Så jag tänker ändå såhär, vad gör dem 100 år? Så vi har Stasia, så vi Jelena och sen Maria som beställer sin mat just nu. Och jag vill inte visa mitt lägg för min sidor så att, nice. Så att vi väntar bara på mat och ska hugga in. Ja, nu har vi fått mat vilket är nice. Och nu ska vi hugga in och Stasia väntar på. Det är Stasia själv, men Jelena hon är här, hon njuter av livet, vilket man ska göra. Och så är Jelena Maria här, håller på med mobilen. Och bara, hörru du, vi kan vänta med bilderna. Men vi ska bara hugga in och bara njuta av livet så att jag har längtat efter det här sedan det typ igår. Det värsta, det värsta var typ i början, hör sin röst om och om och om igen. Men speciellt när man säger det redigerar. Jag vet. Det är skitjobbigt att ha röst. Jag bara om. Och sen så typ, och sen råkar man se något ord på sig jättebred och skönt. Ska bara... Jag bara ger någon till det som möter. Jag har dock den bästa videon är dock när Jelena sparkar in i en vägg så jävla hårt hon bara kan och börjar skrika. Aj! Vad har jag ont för? Hon bara, du sparkar in i en vägg din jävla idiot. Vadå? Efterrätt kan man alltid få plats med. Fredrik är en tjock men liten lycklig pojke. Tjock men lycklig, det är mitt motto här i livet. Ja men då har vi varit och ätit och jag tyckte fan att det var jättegott. Hur tyckte ni andra maten var? Det var så... Alltså jag ser alla ont i magen, jag ser alla mätta alltså. Ja, vi är i alla fall jättemätta. Nej, fast jag smakade. Jag tyckte din hamburgare var lite torr. Då tyckte jag att den vegetariska var mycket godare. Så jag är lite glad att köttet var slut. Jag var bra om man hade alkohol. Jag ser det alltid. Här är Stasia. Jag är glad om det finns alkohol. Jag ska inte det som alkohol. Jo, det syns. Det är för tjej. Aha. Så det syns. Jag var så hör ni boys, vill ni få Stasia så ska ni skicka en dickpick. Ni ska skicka en bild på er vodka. Jag alltså Jelena, hör du vad han säger eller? Han bara som ni, han bara killar som ni vill ha en Stasia. Skicka en dick pics, skicka en bild på er vodka istället. Vad vill hon ha er? På era vodka. Ja, same. Så i vägen till mitt och Jelenas hjärta. Går vi alkohol? Ja, då sitter jag på Lion Bar, vi har Maria här. Jag hade sagt att kompis men de dissade. Och så hade vi Jelena, jag snor lite av hennes vodka. Det är bara liten. Men Jelena och Stas, de är kissar. Och ja, vi bara sitter här, chillar och njuter av livet. Och bara, ta det lugnt. Och som sagt, de ska till Osundsklubben sen eftersom att jag har prov 08.00 imorgon. Så känner jag, nej, jag orkar inte ha prov. Så helt inte filosofiprov. Och jag råkar glömma mina nycklar hemma. Så mamma ska ställa vaken tills jag kommer hem. För de vägrar lägga det i brevlådan. Man bara, okej. Så jag kommer fall hem. Som tur är, sen slipper sova på hammocken på altanen. Tänk vad hemskt hade varit att sova hammocken i altanen. En hel natt. Ja, vi sitter här och vi har Maria här. Det händer ju
ätit så mycket. Men drick då. Kolla. Fina vän. Nej, men det är så hemskt. Alltså typ alla här är jättegamla. Alltså jag lovar. Alltså jag tror typ genomsnittet är 40 plus här. Så kommer vi här och bara hej. Jag var på Lion Bar och dock så här, jag älskar typ så här, de bara, vi ska ta en cider. This bitches har typ tagit typ 3-4 shots var. Och Jelena typ är ju lite mer borta än hon borde vara. Jag har prov klockan 8 imorgon. Och jag har pluggat till fel prov. Det här kommer gå bra. Hur lyckas man plugga till fel prov? Nej, jag trodde vi skulle ha fucking politikprov, men vi ska ha ekonomiprov. Kul. Livet är bra ibland. Det är bara att skriva kapitalismen är vägen till lyckan och så löser sig allt. Ja, men jag har redan fått A på ekonomiprov så det är lugnt. Jag klarar det här. Ja. De här är fall lite bättre, har ju jag bättre koll på sin alkohol. Jag kan fuska. Ja, fuska på det via så ser det blir jättebra. Så, alltså klockan är typ 11 och jag ska vänta på min spårvagn och de andra ska på bostadsklubben. Alltså jag skulle vilja gå på bostadsklubben, men jag känner så här. För första, jag har filosofiprov imorgon och jag känner att jag behöver faktiskt typ kunna tänka normalt. För att jag förstår inte filosofin, jag kommer ändå få typ F. That's a fuck it all shit ämne, jag fattar ingenting. Och sen så ser mina så här 12% på mobilen också bara: nej Fredrik, stanna hemma. And I was like, okej, mobilen, du bestämmer. Nej, så jag släppte av dem, det var mysigt. Så jag sagt, jag gillar. Alltså jag tänker så här, alltså okej, nu låter jag jätteensam. Jag träffar inte så ofta människor, så det händer inte ofta så mycket som jag önskar, hoppas och vill. Men tyvärr så blir det så. Det är inte ingenting man kan göra åt. Så att det blir så mysigt när man väl kan göra någonting. Jag vet inte det så länge. Eller jo, alltså det blir ju från typ 19 till 23 att man blir där. 20, 21, 22. Och det är 4 timmar. Så jag tänker så här, 4 timmar är bättre än ingenting. Och träffa lite vänner, får det mysigt och trevligt. Och bara ja. De försöker ju övertala mig. Men sen de accepterade att jag inte ville gå ut. Och det tyckte jag var gud att de kunde inse det till slut. Så vi säger så här, puss och kram. Vi hörs senare i nästa video. Vi hörs. Ta hand om er.